Äntligen fredag. Håller på och steker en schnitzel med lite pommes. Schnitzel och pommes till lunch. Och beasåsen, den ska alltid vara med. Det är riktigt jävla gott. Speciellt i pommes. Om man gör typ lövbiff och något sånt där också, så det är riktigt gott. Ja, idag blir det dra till Skjulsta och bada lite. Busungen vill bada. Så det blir väl att dra dit lite senare idag. Bruden fyller år på tisdag. Men vi ska fira henne redan på lördag imorgon. Med lite tårta och såna här fina grejer. Sen är det Vilsta marknad här i Eskilstuna också. Så det blir väl att dra dit och kolla lite vad de har för roliga grejer där. De brukar ju ha allt möjligt, korvar och kläder och ja, allt möjligt. Kanske man ska köpa några korvar, det brukar jag göra när jag är där så. Kurven! Korvar! Fan, kan det inte bli klart nu? Fan, man börjar bli riktigt jävla hungrig. Och sen får vi inte glömma gryddorna. Det måste vi också ha på pommesen. Jag kör med stil. Det ska vara Motorhead-grydda. Har två stycken. En PPQ Spice American. Och sen en PPQ Spice Vodka Vinäger. Vilken ska vi ta? Vi kör på den här. Den är fin. Ja, nu måste man ta och leta efter en picknickfilt. Måste ha någonting att sitta på i stranden. Så får se om man hittar den från den här jävla förrådet. Vi har så jävla mycket grejer där. Så. Det blir intressant. Sådär. Så. Massa nycklar här också. Alla nycklar är till fängelsedörrarna. Det är lite svårt att öppna låset med en hand här. Sådär. Jaha. Filtilainen, var är du? Nej men fan. Här är den ju. Ja, det var låg ju nära, bra. Perfekt. Ja, då drar vi mot badstranden då. Och checka läget lite. Ja, då var man framme. Fan, det går fort att åka med de här jävlarna. Elskoter. Och sen två påsar också så här. Fan, det är jävligt lätt att ta sig till olika ställen så här. Till badstranden och grejer. Så det var värt att köpa en sån här. Värt varje krona. Jenny och Julia, de kommer efter snart. De ska ta bussen. Vad fan kan det vara? 29 grader va? Inte är det kallt ute i alla fall. Jag behöver inte ha någon vinterjacka. Så där är ju grillförbud. Tänkte först slänga fram grillen och grilla lite. Men nej, det ska man inte göra. För då kommer snuten, vet du. Blir suriga som satan med patongen. Får se om det är folk i stranden. Ser ut som det är några stycken i alla fall. Där borta kommer de. Jag tyckte ramla nu. Tjena! Ska du bada? Ja, mamma. Ja. Tror du det är kallt i vattnet eller? Nej, det är nog jävligt varmt va? Ja, det var lite folk där tror jag. Det såg ut så i alla fall. Där borta ska vi vara. Där. Det är fint här. Det här har ni kanske sett i en annan blogg förut va? När jag filmade här. Jo, det tror jag. Jo, jag har fan filmat på det här stället förut också. Ja, det är fint. Det går att fiska gädda här också. Inte alltid det nappar, men ibland i alla fall. De säger att det är grillningsförbud. Men det verkar inte vara så där borta i alla fall. Där grillar de för fullt. Ja, det är inte alla som bryr sig om den där regeln va? Nej, men börjar det brinna så finns det lite pengar. Ja. Jag tänkte faktiskt också ta och grilla först och skita i det där jävla
grillningsförbudet. Nej, nej. Lika bra att vara skötsam. Du kanske bara kommer till himlen också, det vet man ju aldrig. Om man är lite skötsam. Ja, det var lite folk här, eller hur? En hel del folk alltså. Det är fan. Ja, det är inte stor badstrand där. Inte som i Köpenhamn, det är mycket större. Så det är ganska lite ställe det här att bada. Då var det onödigt att man tog med sig den här filten då. Picknickfilter. Fan, vi hittade en stol och grejer. Eller vad säger jag? Stol. Bord. Här faktiskt, en gång när jag fiskade så hade jag en gädda på kroken. Men den tappade jag precis när jag skulle veva in den här. Det var lite tråkigt. Senare. Gå under vattnet nu då, Julia. Gå under vattnet nu då. Dyk under vattnet. Dyka sig. Ja, du klarar dig. Lite stund nu. Det kommer familjen. Det var pappa som saknas. Bada ni bara, jag ska äta bullar. Hörru, skjut inte vatten hit. Vad gott det ska bli med bullar. Lite fika nu då. Bulle och lite kola. Det var tråkigt förresten, det blir ingen sommarbit i år. Eller hur, det var lite tråkigt. Nej, för det är ingen kurs, det går inget. Nej. Det blir ingen spontan, bättre, är det spontan cruising? Spontan cruising. Spontan cruising heller blir det inte. Eftersom att polisen säger ifrån. Polisen säger ifrån. Ja, vad löjligt. Ja, det borde bli det ju. Det hade varit kul. Vi hade ju planer på att dra på sommarbit, men nu blir det ju ingenting så. Hälla i dem. Kanske blir något annat istället. Vi får se. Kanske vi åker ändå till Västerås. Vi får se. Får vi se om vi hittar något roligt i, här i barkraden. Någon korv skulle vara nice i alla fall. Och kanske någon schysst t-shirt. Får se vad busungen vill ha. Se där det! Hej! Ja, är det varmt idag? Ska vi köra? Ska vi inte ens köra det? Träffar vi polaren nyss också. Jag gav gratis det här att man kan åka karuseller. Vad heter det? Poletter. Tre stycken så här poletter. Massa coola t-shirts. Vilket du köper alltid en t-shirt från en från marknaden. Det skulle passa till mig, lejon. Snacks. Här är det något för dig, du. Massa godis. Du som är godisgaler. Jag har faktiskt trappat ner med godis. Har du trappat ner med godis? Ja. När gjorde du det? Idag eller? Nej, men jag har gjort det. Alltså, jag äter inte så mycket godis. Coola ringisar. Det blir åka karusell. Vilken karusell vill du åka, Julia? Den där är ju skitrolig. Den här. Nej, den går tvärfot. Fot åker inte, åker ju sakta. Hej hej Julia. Hej hej. Yeah.
Ja, då är man hemma från Bilsta marknad. Det var väl inget speciellt, va? Och så får vi musattack precis här. Atchou, atchou! Det var väl som förra året, eller hur? Ja, men du var inte med förra året. Nej, det var aldrig med förra året. Du låg väl hemma bakfullt, tror jag. Nej, men det är nästan samma sak i varje år, så det är inget speciellt sådär. Men det är kul att gå dit och kolla lite vad de har och sådär. Fast man vet vad de har, men det är nog alltid kul att gå och checka läget, vet du. Det kan ju komma nya grejer, vet du. Ja. Ja, uppdukat för en fest. Ballonger. Vem är det som fyller år? Man ser i alla fall att det är en tjej som fyller år. Är du? Är det inte du som tar rosa? Nej, inte rosa. Rosa. Jag ska ha blå duk. Nej, svart kanske. Nej, du fyller egentligen på... Måndag var det. Jag sa tisdag förut. Har jag för mig? Jo. Så vi ska köra det idag istället. Ja. Fira lite med tårta och så vidare. Morsan skulle väl komma över egentligen, men nej du morsan, du ligger hemma bakfull du. Det tar på krafterna och partaja. Men brorsan och Patricia kommer satt i alla fall. Så det är nice. Ska vi ta en kongstrångare va? Smaskens. Socker free. Eller säger man sukar free. Jaha. Nu blir det lite tårtar. Ja. Har lite kex och grejer. Det är gott, gott. Det är bara jag och brorsan som ska äta. Det är ingen annan som vill ha. Nej. Var är ungarna? Ja, de är i rummet och leker. Ja, hur gammal blir du nu då? Var det 22 va? 36. Ja, vad gott tårta det här. God tårta. Kommer du ihåg när vi köpte dem där så jäkla mycket nu? Både jätta. De här ja. Kommer du ihåg det? Ja, jag minns det. Men jag har gjort en utmaning med den här tårtan. Så jag vill inte smaka på den här. Eller ja, visst. Kanske blir sen senare. Men det så det fick bli en sån här istället. Ja, köpte vi vadå? Köpte vi den där då när vi bodde på ettan? Ja, du, när vi körde bowling, nu köpte vi sån här flera gånger sen. Prinsesstårta. Jag kommer fan inte ihåg. Ja, då var vi här, Sundbyholm. Ska det bli kul att bada? Jag ser dig. Jag ser dig. Jag ser dig. Julia, jag ser dig igen. Fan, det var lite folk. En hel del. Stranden är där. Där sitter han i sina egna drömmar. Kulle, sitter du i dina egna drömmar? Luktar på blommorna som suren Ferdinand. Ensam där och luktar på blommorna. Ja, då har ungarna badat. Och vi har bara tittat på, jag och brorsan. Ja, jag också badat. Ja, just det. Jenny badar också. Vi håller bara vakt, jag och brorsan. Om vi behöver ingripa. Om någonting händer på vattnet. Jag skulle aldrig våga hoppa igen. Bli bom, bom, bom. Yes, yes, yes. Bli bom, bom, bom. Nu ska vi gå och köpa en fet jävla pizza. Vi är hungriga.